Quintus 04. Starta ost. Quintus 04, starta ost. Vårt flyg i luften. Så, då har jag fått i resinstolen. Man fick sitta och experimentera, vad säger jag? Man fick sitta och pilla lite och sandpappra ner sidorna för att han skulle passa. Han ska väl ner lite mer egentligen, men det gör inte så mycket enligt mig. Jag kan... Du får med dekaler att sätta i på instrumentpanelen som ser ut så här. Men jag är inget direkt stort fan av att stoppa in applicera dekaler på instrumentpanelen, så jag kommer istället att måla den med Tamiya's XF58. Och sedan så kommer jag att torrborsta upp fram detaljer och liknande. Och så till själva stolen som ska målas i aluminium, så använder jag mig utav Vallejo Model Air aluminium. Rekommenderar jag både till penselmålning och till att airbrusha mindre grejer. Jag föredrar Alclads färger annars som jag målar metall, men den här gör ett helt okej jobb. Till torrborstning så använder jag en gammal pensel som jag har klippt av borsten på i fram. Då blir jag väldigt, väldigt styv och bra till det här ändamålet.
pensel 10,0. Väldigt liten. Ska jag ha och fylla i radarn svart. Grejen är den att om du målar instrumentpaneler svarta så räcker det egentligen bara med att du torrborstar. Att du torrborstar den svarta panelen med lite silverfärg till exempel. Och så lägger i en droppe klarlack på hastighetsmätare och klockor och dylikt. Här däremot så i draken så ska instrumentpanelen och inredning vara grön. Så du får helt enkelt måla du får måla alla mätare svart. Han börjar bli lite sliten den här 10,0 penseln, så jag får nog ta en tandpetare. Så, då var vi tillbaka. Batteriet dog för mig, så ni fick tyvärr inte vara med när jag målade stolen. Men här ser vi i alla fall, jag har målat nackstödet grönt som ni ser. Sen tagit den befintliga gröna färgen. Och det är alltså Italis Flat Panzer olivgrön. Och så har jag tagit lite av den gröna färgen och blandat i vit färg. Och tagit en vit svamp. Jag klippt av en sån här. Och doppat i färgen och duttat på lite så att det ska se slitet ut. Eftersom att många drakar och viggar så blev lädret slitet på nackstöden. Sen så har jag målat sittdyna, ryggstöd, bälte. Jag använde Vallejo Model Airs guldfärg till bältena. Jag tyckte den ser bra ut. Så bättre ut än många andra metallfärger. Jag tycker fortfarande att aluminium är den tveklöst bästa, men guld den funkar okej. Så. Nu funderar jag bara på... Ja, just det, jag måste klarlacka först också. Och den har jag inte här uppe, jag återkommer. Så, då var jag tillbaka. Och jag ska slänga på ett litet lager matt klarlack på stolen och på cockpiten. Eftersom att Italis och Vallejo Sverige gärna, om du tar på dem för mycket så lossnar färgen. Det är väl lite nackdelen med dem. Men som klarlack så använder jag Tamiya TS80 Flat Clear. Det här ska egentligen göras välventilerat eller utomhus. Men i och med att jag inte kommer använda så mycket så kör jag lite här inne.
Så. Ska väl det här bara torka. Och under tiden som det här torkar så kan vi ju passa på att förbereda lite. Så, i och med att jag har köpt en sån här Gunbay kanonlucka eller vad det heter i resin, så betyder det att jag måste modifiera och ta bort lite på draken här. Och det gör jag med en tandläkarkrok eller en vanlig tandläkarkrok. Ja, jag gör nog det innan jag sätter ihop den. Så det var överdelen här. Pilla bort lite, bara så. Sen så ska jag ta lite Tamiya Extra Fin. Har ni inte redan sån här hemma så köp det. Kanonbra, det är tunt som vatten ungefär. Och i och med att den här tillsammans med många andra modelllim smälter plasten, så kan man alltså applicera lite så här för att ta bort lite småskit. Så här ser det ut då. Och så ska den här lilla rackaren in där. Jag ska ta bort den, slippa bort den härifrån bara. Men han ska sitta så där. Vi får se hur det blir. Börjar jag med botten. Och den här gången så kommer jag inte filma och ha med det här, utan vi kommer klippa direkt det färdiga resultatet, så får ni se hur det ser ut. Så, det var allting klart. Jag har råkat klanta mig lite. Jag har skurit ut den för långt här på undersidan. Så att
Ja, det är en rätt så rejäl glipa det. Men det går att fixa. Det går att fixa. Men det tar vi i sinom tid. Nu är det dags att installera sittbrunnen. Slita. Och jag kommer stoppa ner den som den är. Och jag kommer inte att montera dit stolen i nuläget. Det gör jag när allting är klart. Ett litet knep jag har, det är att jag har tagit en linjal och borrat hål i olika storlekar. Således ser jag hur grovborr jag behöver ha. Och den här funkar med den allra minsta. Så, nu var den i. Men som ni ser så är ju inte det här godtagbart alls, men det ska vi fixa. Så, lite plastic card. En sax. Så, jag ritar ut med en panna hur jag skulle klippa plastikarden, och jag klipper lite ovanför markeringen för att så jag kan skära bort det överflödiga sen. Som ni ser där så lite ovanför. Välkomna tillbaka. Det vi har gjort nu sedan igår är bland annat att jag har i och med att batteriet dog i kameran, så har ni missat lite slipning och sandning som jag har gjort. Jag har sandat ner lite grader. Det ska se bra ut. Men jag har bland annat fyllt lite med Mr. Surfacer 1000. Och så har jag även fyllt igen i nosen som ni ser med luftgevärskulor som jag har pressat med en tång så här för att få till dem rätt, eftersom att luftgevärskulor har de är väldigt långa och ihåliga, så då pressar jag dem för att kunna få plats med mer. Sen så är det även tänkt att jag i noskonen ska ha ett sånt här sänke
som man har när man metar. Så. Det var det. Jag har fyllt igen lite här uppe med Mr. Surfacer också, och jag kommer bli tvungen att sanda lite ytterligare och skrapa lite mer panellinjer, så jag kommer inte filma det, men jag återkommer när allting är klart. Det blev inte så mycket sandning. Jag vet, det kommer se lite småilla ut här, men det gör inte så mycket. Jag tror inte det kommer synas så farligt mycket faktiskt. Just det, alltså. Nej, vi fortsätter med bygget. Kika så kameran står här till. Lite så kan vi göra. Det är en väldigt enkel byggsats. Det är egentligen bara inte ens 10 sidor i, eller inte ens 10 steg i instruktionerna som man ska göra, men varje steg innehåller rätt mycket grejer. Men nog om det. Nu fortsätter vi att bygga, tycker jag.
Här gäller det att ni är uppmärksamma. Om ni ser här, när de där delarna ska i, så är det... Ja, precis. När de ska på, så är det alltså väldigt viktigt att ni använder rätt, för beskrivningen säger åt er att ta nummer 8 och nummer 9. Men det beror helt på vilken version det är. För det här är alltså till kanonerna. Och tidiga drakar hade 2 kanoner. Även österrikiska drakar hade 2 kanoner. Så bygger du en tidig draken eller en österrikisk, då ska du ta båda de här. Bygger du en som bara har en kanon, som jag gör i det här fallet, då tar du en med utgångshål eller skotthål och en utan. Så jag har grejat lite nu här i medan ni var borta. Så jag har bland annat kapat den här till kanonen här och satt fast även lite Mr. Surfacer och plastikard i en glipa här som jag har fixat. Så inte så mycket kvar nu. Jag vet vad jag använder den här till, tror jag. Så, då är det bara noskon och vingar kvar. Här har ni nu då en draken i nästan färdigt utförande. Bara noskonen kvar så är det dags att byta sida sen. Säkerställer så att de... Ja, nej, det kunde vi glömma. Där. Ut nummer L12. Inte... Att glömma sånt. Jag tror att jag hade den låg framför mig. Ja, och jag har inte glömt noskonen. Det var det att jag tänkte ta noskonen istället för L12. Den biten. Jag kommer ihåg från den här så är det att man måste in på precis rätt ställe, annars blir han sned. Jag ska se så här, just det. Gäller att ni har koll på det sen. Sätter jag in den så här åt det här hållet så nu ser det att han blir helt sned. Då vänder den 180 grader. Nästan perfekt. Jag gör en check till.
Ingenting jag har glömt på beskrivningen. Nej. Inte bara. Produkt nummer 5. Och här så kommer vi direkt över på landningsställ och dylikt. Det jag kommer att göra är att jag kommer sätta ihop den lilla biten där, lampan. Och när jag har gjort det så målar jag allting sen. Sen nästan till klar för målning nu. Men jag kan bygga det som byggas skall. Så. Då är han nästan till färdigbyggd. Den där ska målas och lackas och dekaler ska på. Och sen så på med landningsställ och och hjul på ställen.